All right, ni kommer ju också med fairway-klubbor, GT. Vi har 2 huvuden framför oss, GT2 och GT3 va? Yes. Om jag har förstått det rätt. Korrekt. Kan du göra lika mycket på fairway som du kan göra på driver? Det är en bra fråga. Har ni gjort det? Ja, man kan göra mycket och de har gjort mycket och det är extremt bra. Ja. Framförallt så tycker jag att ett stort steg upp har varit just med GT2 just nu. Hur lättslaget det är från fairway. Även här har de ju faktiskt puttat in den nya teknologin, den nya kronan. Okej, så det är ingen titaniumkrona på detta? Nej, utan här sitter då PMP Theraform Crown på den här också. Och det har de gjort för att spara vikt även här. För att kunna nyttja den vikten och putta seget längre fram och lägre ner. För att både få ut mer launch och även få ner spinnen i bollen. Och jag som har spelat med det har varit sjukt imponerad av GT2 framförallt. Så det är den jag spelar då. Men så av de här, om vi pratar GT2, lite snällare, lite högre launch. De som ändå vill ha en lite snällare fairway-klubba. Absolut. Om vi går över till GT3 då, vad är det för typ av klubba? Ja, men GT3 framförallt, och det ser man ju framförallt mest om man ser dem från den här delen. Det är att den är högre. Vilket gör helt enkelt att för spelare som kanske är lite branta på bollen och tenderar på att ta dem lite högt i bladet så har du en större yta i den ledden. Det är en faktor. Nummer 2 är just då justerbarheten. Justerbarheten finns precis som i GT3-driven så har du segertracken fram till där du kan justera lite mer för bättre fittingmöjligheter kort och gott. Och precis som innan då, så formen på den via dress är lite grundare i looken och lite liksom en plattare eller vad ska man säga, en rakare leading edge helt enkelt. Inte lika mycket av det här runda, vilket är feedback från tourspelarna att det är det de vill ha. Ja, så där har du egentligen det. Jag såg på GT2 här så har den en viktport här. Yes. Har den funnits tidigare? Ja, den satte fram på TSR2 också. Det gjorde den? Ja. Yes. Sen har vi en ny på träffytan som har gjort en, man kan väl kalla det egentligen som en lite lik design på järnklubborna där man har en L-cup face kallar man det för. Så träffytan kort och gott går ner under helt enkelt på undersidan. Helt sömlöst också så går inte att se. Och detta är egentligen för att de låga bollträffarna som vi kanske tenderar på att ha just från en tight fairway eller liknande, där ska du kunna bevara mer ballspeed och få ut mer consistent spin. Så att det är därför de har valt att liksom ta den teknologin in hit. Men en fråga, tänker jag bara, som jag har tänkt på ganska många gånger. Ja. Varför finns det inte en nu vet du lite TSR, men en GT4 i fairway? Jag tror inte det finns ett behov för det faktiskt. Inte med de möjligheterna vi har eller med den serien vi har just nu. Jag kan inte säga att jag saknar det. Jag har aldrig haft ett behov för det i fitting. Man vet inte, det kanske kommer i framtiden. Ja, nej, det är bara någonting som jag själv har alltid funderat på. Just när man jobbat med 1, 2, 3, 4 och sådär. Men på fairway så ramar man av. Men tusen tack för detta med de nya fairway-klubborna. Ska bli spännande att se hur de presterar också. Ja. Så är det med det.